Den här rubriken, Kristus Duvmarks ateism, islam, kristen tro. Ja, förresten, vad har de med varandra att göra? Ja, jag ska förklara. Och jag är tacksam för att du vill se det här. Och vi tänker allihopa på att vi ska få ett bra år 2010. Och då är de här frågorna viktiga. Så viktiga att jag skulle önska att du berättar för släkt och vänner, en arbetskamrat, kanske en granne, om webbkyrkan. Adressen är ju enkel, www.webbkyrkan.com. Och en del går direkt in via YouTube på mitt namn kanske, eller webbkyrkans namn. När det gäller humanismen så läste jag en gång boken av Jean-Paul Sartre där han säger att humanismen är en existentialism. Eller om det var tvärtom, existentialismen är en humanism, så var det. Och det han arbetar med är att eftersom det inte finns någon gud så finns det inga normer, inga viktiga moraliska regler, utan varje människa kan göra det som känns bäst och bedöms riktigast i den situation man befinner sig i. Och Jean-Paul Sartre berättar om en situation där han valde mellan att gå ut i krig eller stanna hemma därför att hans mamma önskade att han skulle hjälpa henne. Men då förklarar han att det fanns inga hänsyn eller hedra din fader och din moder, utan han skulle göra det som kändes bäst för honom utan hänsyn till andra människor. Då finns det en filosof och en psykiater och psykolog som heter Viktor E. Frankl som har skrivit en bok, Gud och det omedvetna. Han är ju tvärtom, menar att sann humanism är att vara medveten om att det finns en gud. Någon som har en tanke som är viktig. Ett logos, en mening med livet. Och när han själv stod inför begreppet att ta hand om föräldrarna eller fly från Nazi-Tyskland, visserligen Wien i Österrike, ja, då sökte han en högre intelligens, Guds ledning. Och det innebar att han stannade kvar och tog hand om sina föräldrar. Det var inte alls den enklaste vägen. Han hamnade i Auschwitz, men det fick en enorm betydelse. Humanismen, som helt sorterar bort Gud, en högre intelligens, en djupare mening, kan vara bra om det är Christer Stubmark. Jag tror att det är en hygglig karl. Och jag tror att Ingmar Hedenius, också ateisten på 50-talet, var en relativt god människa. Men Hitler, Stalin, Mao Zedong eller de röda khmerernas ledare, Pol Pot, alla såna där som också sa, vi behöver ingen gud, vi klarar oss med vår eget förnuft. För dem var det djävulskt. Det blev ett helvete runt omkring dem. Därför att humanismen är så bräcklig. Den bygger bara på den individ som har inflytandet. Och då kan det bli vem som helst och vad som helst. Och det är många som har varnat för det. Odd Engström, vice statsminister för något årtionden sedan, under Ingmar Carlsson, han sa, ett folk som under lång tid inte har trott på någonting kan plötsligt börja tro på vad som helst. Och nu i Europa så blåser det iskalla högervindar med nynazism, och nu behövs det förankring i historien, i etik, med välgrundade principer som gäller alla människors lika värde. Sen har vi hotet om muslimsk, koranpräglad
filosofi eller politik. Och jag är ju medveten om att det finns underbara muslimer, intelligenta, härliga människor som är påverkade till respekt för både idémotståndare och mellan kvinna, man och mellan nationsgränserna. Men sen är ju risken med islam att den bygger på en idé som profeten Muhammed förde fram. Att återta gamla testamentets alla strafflagar som Gud själv förklarade ogiltiga i och med Jesus. Till och med judendomen vill inte befatta sig med lagar som straffar och talar om hämnd. Öga för öga och tand för tand tolkas nu av rabbinerna sedan århundraden att har du slagit ut en tand då får du ersätta den. Inte hämnas och slå tillbaka utan du måste ersätta det du har skadat. Positivt. Europa, vi här i Sverige, vi står vid vägskäl där vi endera kanske väljer en sekularisering med en humanism utan förankring i något. Eller kanske islam som vinner terräng. Och då är en stor mänsklighetens risk med Koranens budskap om våld för att lösa problem. Dödsstraff om någon konverterar. Piskrapp om någon begår ett misstag. Nej, då är Jesus vägen, sanningen. Och livet. Jag hörde bara för några veckor sedan om en muslimsk man i Mellansverige som kom in på ett bibliotek och mötte någon som satt och läste Bibeln och han blev upprörd för det var en landsman och en muslim. Och då svarade den mannen att han hade blivit fascinerad av Jesus och då blev han ändå argare men fick till svar, läs själv. Och så hamnar han i Johannes evangeliums 8:e kapitel. Där en äktenskapsbryterska som skulle stenas istället räddades av Jesus och sa: jag dömer dig inte. Gå och synda inte här efter. Och så avvisade Jesus de som ville stena henne. Och Jesus frikände henne. Det gjorde att den här muslimske mannen från Afghanistan, en flykting här i Sverige, nu är en hängiven kristen. Alltså, jag skulle önska vi kunde motivera hela svenska folket. Tänk om det här vore tv på bästa sändningstid. Att få uppmana till att återvända till kristen tro. Inte de perioder med kyrka, stat och missbruk utav auktoritet. Utan den kristna tro som är förankrad i evangeliernas Jesus. Det är vad jag önskar genom hela år 2010.